So he writes the book and publishes a book called Disappearance of the Universe. Han skrev sin bok Bortom universum. And then there's a great controversy. Sen kom en stor kontrovers. Again, Igen. did this really happen? Hände det här verkligen? Or is this all make-believe? Eller är det bara uppgjort? Well, from what I am teaching right here, I am teaching everything of this world is make-believe. Och vad jag undervisar här är att allt i den här världen är påhittat. If you can imagine it, it's part of the ego's system. Om det är något som du kan tänka dig så är det en del av egots system. And this relates to what I was talking about last night. Det här relaterar till det som jag pratade om igår kväll. That thoughts of murder or killing someone is the same as killing someone. Att tankar på mord är detsamma som att mörda. We could say that thoughts about a painful pig are the same as the experience for a painful pig. Tankar på en gris i smärta är samma sak som en gris som är i smärta. So this is why we have to go so deeply into these ideas to free the mind from all of them. Så detta är anledningen att vi behöver gå så djupt i sinnet för att befria sinnet från alla de här idéerna. Including the basic laws of economics. Inklusive de basala reglerna för ekonomi. The laws of medicine. Medicinska lagar. The laws of friendship. Vänskapens lagar. The laws of relationships. Relationens lagar. We're talking about a fundamental unlearning of everything that you believe. Vi talar om att göra ogjort allt som du tror. Including the belief in linear time. Inklusive tron på linjär tid. Because as I said last night, linear time is the problem. För som jag sa igår kväll så är linjär tid problemet. When the mind believes in linear time, it feels guilt. När sinnet tror på linjär tid så upplever vi skuld. Because there is no linear time in eternity. Det finns ingen linjär tid i evigheten. It's just a dream of the error projected out over a timeline. Det är bara en dröm om felet projicerad ut på en tidslinje. So all the mystics and saints have talked about living in the present moment. Så alla mystiker och helgon har pratat om att leva i det innevarande ögonblicket. And this is how you transcend time. Det är så du transcenderar tid. But it takes a lot of trust. Det tar en stor tillit. Because almost all of the learning is based in time. För all inlärning är baserad i tiden. So Jesus taught these ideas for 3 years, 2000 years ago. Så Jesus han lärde ut de här sakerna under 3 år, för 2000 år sedan. Yes. And I've been teaching these ideas for 17 years. Jag har lärt ut de här idéerna i 17 år. Everything that I teach is what I learn. Och allt som jag lär ut, det lär jag mig. As I keep just joining with people all over the world, I am cleansing my consciousness by what ideas that I am sharing and extending. Så när jag träffar människor över hela världen så renar jag mitt sinne genom idéerna som jag utsträcker. Now I said at the very beginning that we wanted to make this extremely practical. Jag sa i början att vi vill göra det här extremt praktiskt. And so that's why I'm here, so you can ask me questions about my life and my experience. Så därför är jag här så att ni kan fråga mig frågor om mitt liv och min upplevelse. Because no matter how these ideas sound, if they aren't practical to you, then it just sounds like, interesting ideas. Så hur än de här idéerna låter, så om det inte är praktiskt för dig så är det bara intressanta idéer. For example, I don't have any possessions because I don't believe in possession. Till exempel så har jag inga ägodelar för jag tror inte på ägande. And people may say to me, isn't it difficult for you to live in this world without possessions? Och folk frågar mig, är det inte svårt för dig att leva i den här världen utan ägodelar? But I say, no, it's quite easy to live without possessions. Jag säger det är ganska lätt att leva utan ägodelar. It's like everything just is provided, but I'm not in control. Det är som att allt bara ges, men jag kontrollerar det inte. It does feel like a fairy tale. It feels like I'm watching a fairy tale. Det känns som jag ser på en saga, som att det är en saga. Where things just seem to show up when they're needed. Men saker kommer till mig när de behövs. And yet it's very practical. Det är väldigt praktiskt.
because I can live a very happy life and very simple life just by sharing and extending these ideas. Vi kan leva ett väldigt lyckligt och ett väldigt simpelt liv bara genom att dela de här idéerna. Have a bad day in this world, it's that unconscious coming up for healing, and it's getting acted out in the world. Och han pratar om det omedvetna, att det är det som dyker upp i drömmar och så. När vi har en dålig dag i livet så är det som kommer. Ja, just det. För att det ska kunna helas och så. Yes. And so you do have to do the inner work in order to come to this healing. It's not about just reading it in a book. It's just like the book, or the books and tools just help you get in touch with what needs to be healed in your mind. Så du behöver göra det inre arbetet för att komma till det här helandet. Det är inte bara att läsa en bok om det. Du måste göra jobbet. And we talked about relationships last night. It's that whatever you have in your unconscious mind that you aren't aware of, it gets reflected in your relationships. Vi talade om relationer igår, och allt som du har i ditt omedvetna, det reflekteras i dina relationer. So the people that you have the most problems with, you know, the world would say, get rid of them. Those are actually the people that are showing you what you still believe in your unconscious mind. Så människor som du har mesta problemen med, som världen skulle säga, gör av med dem. Det är de som visar dig vad du har i ditt omedvetna. Sometimes you also say that they are reflecting the ego and you don't want to be Reflecting. in the ego. Reflected. So go Yes. somewhere else. Yes. It's not meant that you have to stay with people or stay in situations, but it just means that whenever you feel upset or you feel triggered, then it's time to go into your mind and your consciousness and start to open up and look at what it is that's triggering. Det handlar inte om att du måste stanna, kanske i alla relationer, men varje gång någonting triggas i ditt medvetande så är det tid att gå in och titta på det undermedvetna, vad det är. Men så fort någonting kommer upp, jag menar att så fort någonting kommer upp oavsett vad det är, att allt är välkomna då alltså? Ja, he asks if whatever comes and whenever it comes, the thing is to always welcome it. Yeah, you can always have an attitude of welcoming it into your conscious awareness. Du kan alltid ha den attityden av välkomnande i ditt medvetande. Because this whole world is built on denial and repression, and this is turning it around in the other way and saying, no, I welcome it to come into awareness. För hela världen är byggd på förnekande och undertryckande. Så därför är det ett bra sätt att vara välkomnande. Jag vill titta på det medvetet. And this is also the importance of guidance, because sometimes it comes up so strong that it can seem overwhelming, and you have to be guided on how to handle it. Och här kommer vägledning in. Det är viktigt att uppleva att man är vägledd, för att ibland kan det komma så starkt och sådana svåra saker, så att det är bra att känna att man är vägledd i det hela. Very much like when children are fighting, sometimes they need a time out to step back from the fight and to start to just pay attention to their breathing, pay attention to their emotions. Man kan ta liknelsen med barn som bråkar, att man kan behöva gå in och säga time out, att gå tillbaka och titta på och andas, titta på vad det är frågan om. So it's the same in relationships, you know, when it starts to get very, very intense, sometimes you need to step back and pray or meditate or ponder so that you can have you can get in touch with what you are feeling and what you are thinking. Som om det blir väldigt intensivt i relationer, så kan det vara viktigt att ta ett steg tillbaka, meditera och titta på vad det är man